og så kan vi måske fortsætte. Det er jo fuldstændig ukontrollerbart i øjeblikket, men det svarer vel meget godt til vores andet indtryk af styrkeforholdet, Magnus Faxén fra Sveriges Radio. Ja, jag är lika okunnig om de styrkeförhållandena som någon av er är här. Och är den här uppgiften riktig så måste det väl i alla fall betyda en definitiv vändpunkt i det här kriget. Det är väl det enda man vågar säga i det här ögonblicket. Är det så att de skulle ha givit upp 10 medlemmar av centralkommittén, då är det väl så att det betyder ett erkännande av att armén är starkare och att gerillan måste ge efter. Jo, men det har väl varit så att de har skjutit mycket på partisanhuvudkvarterna och det är en logisk följd av det. Ja, det är klart. Vi har ju upplevt här nu i 1,5 dygn hur armén har skjutit oerhört fruktansvärt med kraftiga vapen. Och de har uppenbarligen skjutit på allt som har rört sig och på alla hus som man misstänker dölja partisaner. Och i det läget så måste de ju ha lidit svåra förluster, det är ju alldeles uppenbart. Och igår vet vi ju för då att gerillan också besvarade eld och förlorade förmodligen mycket ammunition. Och har alltså, idag har vi ju märkt att det ofta varit en ensidig skottlossning. Att vi har hört väldigt lite ifrån gerillasidan. Och det är möjligt att situationen har blivit så allvarlig både personellt och materiellt för gerillan att de har måste ge upp. Men det här är ju bara spekulationer. Vi kan inte göra något än vänta och se. Vi har ju hört så mycket rykten och vi har fäst förhoppningar till att de här uppgifterna om att medlingsförsök är på gång ska kunna ge resultat. Än har det ju inte givit det. Det medlingsförsøg har vi ikke tidligere snakket om. Kunne du fortælle lidt om det? Altså medlingsforsøget opstod jo altså ved i går aftes, at regeringen, eller hvad skal vi sige, den nye hærchef, Majoli, han stillede det forslag, at guerillaerne skulle trække sig ud af Amman, og vel for så vidt også af de store byer i Jordan, mod at regeringen ophørte med sin aktivitet. Og det er klart, det er et halvvejs kompromis, som partisanerne sådan set ikke er i stand til at gå med til, fordi de efter min mening stadigvæk er så stærke, at de vil kunne trække sig ud uden noget kompromis. De vil simpelthen kunne gøre det, bare for at oprette en udgangsposition i en del af Jordan, hvor de har sikret deres forbindelseslinjer, deres forsyningslinjer fra Syrien og Irak. Det vil altså sige det nordlige Jordan. Og vi ved i aften, at de dominerer en vis del af det nordlige Jordan. Der lyder rygter om, at de i virkeligheden dominerer den største by, det nordlige Jordan, Irbid, men det har vi ikke fået bekræftet. Men i hvert fald har de en vis indflydelse på det. Og der må man jo også sige, at hvis det kunne lykkes dem at sætte sig fast deroppe, så ville i og for sig kong Hussein kunne frigøre sig for en væsentlig del af sit problem. Ja, og vi slutter her med denne diskussion fra Hotel Jordan Intercontinental fredag den 18. september om aftenen, hvor vi sidder i den tidligere natklub, som nu er omdannet til beskyttelsesrum. Og det sidste her, det er Clean Sound fra beskyttelsesrummet. خلص المصريات لسه ما قاعدين بعدين 50 بقول لك لسه خلاص
have 50 more. Han vill inte ta någonting emot. Alltså det är en skam att ta någonting emot inför en läger när ni behöver det. Det är ju därför han Ja, han inte vill kunne give någonting igen. Altså, Nej, det, han vill inte ha någonting. Typiskt. Den andra så han var från staden, han var från Amman, han var lite mer förstörd. Men den första var beduin. Ja, det första är Bedouin. Ja. Ja, vad berättade han nu om mera? Så han, Vad sa han om läget? Du vågar inte säga så mycket. Ja, man måste vara lite försiktig. det är klart. Ja, först och främst det att han visade sig att han är mycket nervös och rädd. Han, som ni såg, han försökte, den här mannen med turban, han försökte kontrollera passen. Han försökte kontrollera vem han är, vad han arbetar, hur länge han har varit här. Och tydligen de gör det med varje misstänksam figur de ser. Sen han berättade om att militären har trängt sig in i stan och de har nästan full kontroll utom några fickor. Men Tror du man kan stole på det? Tror du man kan lita på det? nej, jag tror själv att han vet lite om det. Jag menar, han pratar lite från en säker ställning därför han sitter här i en del som de har kontroll på. Så han kan gissningsvis att de har kontroll överallt på samma sätt. Men samtidigt han sa emot sig en gång till när jag frågade vad de här skotten är. Han sa att striderna pågår fortfarande. Varför är det så starkt, så kraftigt? Han sa ja, det är ganska mycket som måste man rensa upp där. Men enligt honom, han säger, vi har kontroll över hela staden. Och jag tvekar på det här informationen som han ger. Sagde han någonting om vad som har hänt idag här runt hotellet? Nej, det vill han inte berätta någonting om. Han kom idag i förmiddag här, men han vill inte berätta om detaljer. Jag frågade honom många gånger om att olika nyhetsstationer säger att det är många döda och skadade som ligger på gator utan vård. Och han säger, vi vet ingenting om det och vi vill inte säga någonting om det heller. Men när vi kan och har tillfälle så vi hjälper och vi tar alla skadade till att få vård. Sagde han någonting om varför de var på hotellet och vilken roll hotellet spelade eftersom de har kommit hit ned i källaren? Ja, hotellet är på väg till stan. De kommer från deras bas till in i stan. De måste tränga in och de måste rensa upp en del för det andra efter det andra. Och tydligen att den mest kontrollerade delen av staden, av hela Amman, är den här området som vi bor i, det hotellområdet. Altså det er den regeringstropperne kontrollerer mest. Regeringens trupper som har full kontroll om det. Han har nogen forestilling om, hvordan der så ud i den indre by, altså downtown. Ja, han säger vi har trängt in och han sa 2 gånger olika informationer, därför jag tvekar på det. Han sa först att vi har rensat upp hela staden utom några fickor som är fortfarande kontrollerad av gerillan. För det andra, han säger att striderna pågår ganska kraftigt i stan som du hör när vi alla hörde skott lossnade. Så. Vad sagde han om sig själv? Jag hörde att du översatte han ville tala främmande språk. Han sa om 4 år där hade han studerat någonting eller sådär. Ja, tydligen han kommer från en mycket
primitivt och enkelt bakgrund. Han sa att han hade bara 4 år skolutbildning. Och när han såg att ni pratade utländska språk, han sa jag önskade någon gång att jag hade tillfälle att lära mig någonting, att jag kunde kommunicera med folk direkt. Och sen han sa att han frågade ganska mycket vem ni representerar och varför är ni här och vad tycker ni är det hemskt, hur har ni haft det här? Gjorde han sig någon föreställningar om hela situationen, alltså hvordan det står i ögonblicket? Ja, jag tror gissningsvis han sa bara någonting så blind, han sa det utan någon konkret information. Han sa med Guds hjälp, som man säger på arabiska, inshallah. Inom de nästa 24 timmar kommer vi att ha hela kontroll om hela Jordanien igen. Mente han att det ville ta ett dygn till för att ha, alltså 24 timmar till? Det var han sa, att vi ska kontrollera. Du har inget intryck av att han var särskilt väl informerad? Nej, det har jag inte. Jag tror inte. Intryck av att han har lyssnat på radio? Ja, det har jag. Därför han sa, du kan se, när jag frågade hur är det, gerillans radio säger det och det och det. Att strider pågår fortfarande och att det finns pansar och tankar och många soldater som har anslutit sig till gerillan. Ja. Han sa, varför hör du på gerillans radio? Varför hör du inte på Amans radio? Det säger också att det finns folk från gerillan har gett sig upp, ledarna, och en av dem kommer att prata snart som visar att de hör på radio kontinuerligt. Så någonting om maskingevärsställningen upp här? Så han någon Nej, jag vågade faktiskt inte fråga honom, därför då kommer vi till en militär fråga. Samir, hade du intrycket av var han hade sin sympati i den? Ja, det har han helt och hållet hos kungen faktiskt, hos regeringen och militären. Därför tydligen, enligt vad jag kunde bedöma vad han sa, att inte vara optimistisk, men de har använt en mycket stark faktor, och det är att arbeta mot kommunism, mot någon sorts kommunistskräck. Och han nämnde Lenin, man går till PFLP och DFLP, och han nämnde Lenin. Vem är Lenin? Det är en... Han sa ganska mycket om Habash. Ja, och han frågade om Habash, därför jag är från Irak, så han frågade Habash, är han i Bagdad nu? Så jag sa till honom, nej, han är i Korea. Och så han frågade, vad gör han i Korea? Och sen han kom med de här kommentarerna att vi har ingenting med Lenin att göra, vi har ingenting med importerade ideologier att göra, vi är mohammedaner, vi är muslimaner. Och han sa också ganska mycket om journalisterna här, Sahafi. Ja, ingenting särskilt. Han bara frågade om vad ni tycker och hur de har det. Reagerade han fick höra att du var från Irak? Ja, han på ett mycket, vad ska man säga, försiktigt vänligt sätt han mottog mig, och när jag sa från Irak så han sträckte handen och tog handen ganska varmt och sa hej, varför hotar ni oss så mycket? Så jag sa kanske det behövs då att man ska hota kanske för att komma till en bättre lösning, och att det ska bli någon sorts överenskommelse. Så han berättade hur situationen var i Bagdad, så jag berättade att i de senaste 6,5 år jag var inte i Bagdad, jag kan inte informera honom ganska mycket om det. Hade du något intryck av en forskel mellan de två vi talade med? Du säger att den ene var från byn, den andra var beduin. Ja. Alltså sa den andra något som tillkännegav något? De hade någonting gemensamt, och det är att de kommer från en mycket enkelt bakgrund. De är, vad ska man säga, fanatiskt kanske är för stark, men de är mycket insatt för religionen, som tydligen deras ledare har använt för att stärka upp deras moral i den här striden. Sen de var inte palestinavänliga, då kunde man höra ganska tydligt på deras sätt att prata.
Därför han försökte nämna och täcka det här hatet som är inåt, som de hade inåt, genom att säga hela tiden att palestinier, jordanier och irakier och alla araber är bröder. På ett sätt det var bara som någon sorts kamouflage för att inte låta mig tänka att han hatar någon speciellt, därför han sa så mycket mot fidain och mot palestinier. Men han hade inte något emot att kämpa alltså i kongens tjänste. Han är i kungens tjänste. Ja, och det tycker han bra om. Ja, han sa därför han kunde säga Jordanien, men han sa hela tiden kungliga Jordanien. Ja, visst. Hela tiden som visar någonting. Men någonting som var gemensamt som jag tycker enligt min bedömning är bra, att är viktigt, är att de hade det minsta kontakt med palestinier. Och allt de upplevelser som de hade var bara negativa upplevelser. Han berättade att till exempel när han var på några dagar, han hade fritt för att gå och besöka sin familj, så han blev kontrollerad från gerillan 5-6 gånger på en mycket ovänlig sätt som det kunde inte fortsätta på länge. Och han sa att vi var inte mer soldater, vi var mer kvinnor än vi är soldater. Och när man Palæstinenserne ser ned på honom. Palæstinenserne ser ned på honom. Ja. Så när man säger att det är palestinier, när man säger att det är kvinnor, det betyder ganska mycket, det är ganska negativt när en soldat säger det. Särskilt han som pratade, han som är en beduin. Så det är ganska viktigt. Och tydligen, vad man kan se från det här, att den här angrepp från regeringssidan, det har kommit med att de har satsat på de här grupper som är beduiner, som är folk från städer som har det minsta möjliga kontakt med palestinier. Ingen palestinsk bakgrund, ingen ideologisk bakgrund. Men åt andra sidan man måste göra den här reservationen att för de mesta soldater i de här områdena att de är inte så mycket utbildade. Sima, var kom han från i aften, ikväll? Nej, det vill han inte säga faktiskt. Jag försökte indirekt fråga honom, men han vill inte berätta det. Men hade han en slags tjänste på ett från klockan det till klockan det? Det vill han inte säga. Jag vill inte trycka därför jag vill inte få honom vara misstänksam. Men han stannar här föran hotellet i natt? Ja. Alltså föran på gaden? Ja. Ja, visst. Han sitter i hans radiobil, han sa. Ja. Vad är hans charge, om man så må säga, hans titel? Vad är han? Han är menig soldat och korporal? Korporal tror jag. Han hade en, streck här. Ja, en streck. Ja, visst. Korporal, det andra var soldat. Han talar inte om de irakiska soldater? Nej, jag tror inte han var särskilt bra informerad det här. Han är informerad bara genom radion. Ja, visst. Men säger han något om sina förhoppningar för hur det går det här, jag menar? Ja, han sa bara inom 24 timmar hoppas vi att allting är under full kontroll i hela kungliga Jordanien. Ja. Det hoppas vi med. Tomorrow, inshallah, and we are hoping to minimize less and less casualties as much as we can. Especially amongst the photographers. Excuse me? Especially amongst the photographers. Yes, sure. Here, really, I have 12 copies. 1, 2, 3, excuse me, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 copies.
Of course, please, every correspondent will take one copy. Please. One. Excuse me, just 1 minute. I will pass. One. And here is the other copy. Sorry, yes. Ladies and gentlemen. Could you say something about the situation tonight? Please. Major, please. Could you say anything about the situation tonight? Please. Give me the microphone now. Oh, can I have one? No, here is one. Can we have one here? Can I have one? Another Anything about the situation? Thank you very much. Anything about the situation tonight? Yes. Can I have one? Just go on. No. Could I have one? Please, another copy. He said no. Could I have one? Yes, sure. 1, 2. رجاء في ممكن اسالك سؤال؟ سيد الكوبي والله ما انا مش مكلف اجاوب اكثر ما انا حكيت. طيب نحن نأمل مخلصين بأنه الوضع يعود إلى حالته الطبيعية، ونحن أحرص ما نكون على أنه إحنا نشعر بأنه الفدائي والجندي هم إخوة، ويجب أن نعيش في بلد واحد، مصيرنا واحد ومستقبلنا واحد. Could you say that in English, please? Could you say that in English, please? It was the same, just It's the same. Trust in him. Jag fick nummer 2. Have you got number? I got. When will there be any communication from here? Vad har du för nummer på din? Vad har du för nummer på din? When will we nummer get 2 på any min. communications out from Du har here? också nummer 2. We hope in the very soon. Fick du för nummer på din? What does that mean? Bra, jag har bara What's that mean? Tomorrow? I am not instructed to give anything for anyone more than what I have What is the passed. situation in the city right now? I don't know. Sir, could you pass the following message to the general staff? Yes. I think everybody here would like to emphasize that this place should not be used as to put machine guns or arms on the roof, you know. I will pass it. I will pass. Everybody I agrees will to pass. that. I will pass this. Fine. I will pass. Yes. Fine. هسه بالنسبة للموضوع المريض لازم نفهم. I'm sorry, I'm talking about our colleague, the photographer. Yes, of course. So that we will try to شو help him ممكن and احنا get him back. نقدم له؟ ما دام راح للمستشفى وهو راح الى مستشفى عاقله، انه الطلقه المفروض انه موجوده في رجله، اتصور يطلعوها وبعدين ما يحتاج اي علاج هو. يعني انتم حتما والله انا اعتقد انه الاطباء حريصين جدا على حياه كل انسان في هذا البلد، اذا كان اجنبي او كان مواطن، لانه هو في بلده. هو حتما وتاكد انه راح تكون له الرعايه الطبيه الممتازه، وانا شخصيا ساتصل مع عاقله واسال عن هذا المصاب اذا موجود هناك او وانا ساجيب له. هو سويدي. شكرا لانه تعرف ليش؟ لانه في نقطه، اولا انتم بحاجه الى، يعني بعد هالاحداث هذا حتما بحاجه الى المحلات، هاي بالدرجه الاولى. بالدرجه الثانيه انه هو على اساس ما في Major, would it be in some way possible for you to help us to get the message to the world around? We will. We are journalists, all of us. I will. We want very much to have the... I am giving my word as a military man that Yes. I will pass it to the generals. Very soon, and you'll give us a But message I when we don't can know do it. how much it's true that we are putting these things up or they are not up. You say this, you are here, you are not up. But if you are saying this, I will pass what you said to me to the general. Shukran. Afwan. We were told that we were not allowed to move in the hotel. And there are not only correspondents here, but there are also members of diplomatic missions. Fine. Det er også for et godt pas. Det var altså ikke dårligt. Kører du? Netop nu, klokken 8:10 om aftenen den fredag den 18. september, er der kommet en major ind her i natklubben, der tjener som vores beskyttelsesrum. Han uddelte et kommuniké, og heraf fremgik det for første gang, at det var den jordanske hær,
og ikke fedayinerne, som startede kampene. Han sagde, at den jordanske hær gik ind i hovedstaden Amman om morgenen den 17. september 1970 for at genetablere lov og orden og beskytte livene, ejendommen og friheden for det jordanske folk og de udenlandske repræsentanter, som er i landet. Hvad det betyder, er ikke helt klart i øjeblikket, men umiddelbart må det opfattes som om hæren er på vej til at sejre. Det står også i kommunikeret, at de har kontrol over hele Amman, bortset fra nogle få områder, nogle få stillinger. Men det kan man... Det står også i kommunikeret, at hæren har kontrollen over hele Amman, bortset fra nogle få stillinger, måske nogle få huse, men det kan man selvfølgelig tage for, hvad det er. Man skal ikke tro på alt for meget fra nogle af siderne i øjeblikket. Begge sider har sendt ret kraftige sejrsmeldinger, selvom man selvfølgelig må sige, at appellerne fra partisanerne om hjælp fra Røde Kors, som de ellers havde brudt med i gidselsagen, tyder på, at de har lidt meget svære tab, og at deres situation er temmelig alvorlig. Kører du igen? Der står også i kommunikeret, hvad der bekræfter, hvad mange har ment, at der står også i kommunikeret, hvad bekræfter, hvad mange har ment, at hæren er gået frem med, skal vi sige, moderat styrke. De har forsøgt at gå så moderat til værk som muligt. Det er, hvad mange har ment, og det er, hvad de betoner flere gange i kommunikeret. Det slutter med, at alle enheder er blevet instrueret om at beskytte og hjælpe alle udenlandske borgere så vidt. Der står til slut i kommunikeret, at man er blevet instrueret om at beskytte, at bruge al kraft til at beskytte udenlandske borgere. Det kan være udtryk for frygt for en fremmed intervention. Der har været tidligere på aftenen har det været nævnt i radioen, at den 6. flåde igen nærmede sig de libanesiske farvande, hvilket kan tyde på invasion. Det er lørdag den 19. september om morgenen. Det er lørdag den 19. september om morgenen. Gårsdagens forholdsvise ro holdt ikke. Allerede i nat begyndte kampene igen, og de ser ud til at være temmelig voldsomme. Lige her nedenfor hotellet på skråningen, der falder ned mod byen, ligger flere jordanske soldater i stilling og skyder ind mod byen. Og i baggrunden kan de se røgen vælte op fra Jebel Hussein igen. Det er den del af Amman, som er blevet hæftigst beskudt i de seneste dage. Og det er der Fatah har sit hovedkvarter, og der ligger en stor flygtningelejr. Og hvis det virkelig ser så slemt ud som herfra, må der være tale om flere tusinde sårede og døde. I dag har det navnlig været ned mod byen, som der har været kæmpet, som alt efter hvad vi kan bedømme af lyden. Og det kunne tyde på, at hæren er begyndt at trænge længere frem. Nu skal det være slut med partisanerne.